Då så. Får jag väl säga så här, varmt välkomna igen. Ja, vi ska klara av det här också, tänker jag. För pallar demokratin AI är dagens rubrik. Vi ska se till att palla värmen också. Mm. Jag heter Ann-Therese Enarsson och jag är då vd på Futurion, som är tankesmedjan för framtidens arbetsliv. Och det är TCO, TCO-förbunden och Sveriges lärares tankesmedja. AI förändrar ju våra jobb, det har vi ju fått lära oss, och vårt samhälle i grunden. Och samtidigt så påverkar den ju faktiskt också vår demokrati på en massa olika sätt. Och jag tror inte vi kommer hinna med alla sätt här idag, men ett par av dem. För samtidigt som AI demokratiserar sättet för oss att kommunicera, så effektiviserar det som sagt våra jobb och till och med kan skapa jämlik vård. Snabbare tillgång till den och så vidare. Men den producerar också desinformation. En helt ny kategori av övervakning och diskriminering. Och inte tala om den maktförskjutning som vi inte ser minst nu med anledning av ChatGPT till exempel. Och den AI-utveckling vi har, så ser vi att ungefär 10 team i världen är det som sitter på all makt och kunskap på det här området. Sen gräver jag också, om man säger, diket lite djupare. Så med det så skulle jag vilja säga att det finns väl en aldrig så viktig plats som att diskutera just demokrati som Almedalen och den plats som det är för det. Och med det så skulle jag vilja bjuda upp dagens samtalsledare, som är Carl Melin. Välkommen Carl. Tack, du får också presentera. Så får du presentera våra deltagare som står här och väntar. Ja, tack så hemskt mycket och välkomna återigen till det här Futurion-seminariet. Med oss har vi en panel. Det är Anton Holmberg, vice ordförande i Liberala ungdomsförbundet LUF. Vi har Andrea Liban från Myndigheten för psykologiskt försvar. Och Evin Incher, socialdemokratisk Europaparlamentariker. Varmt välkomna hit. Tack. AI är ju... Det är fortfarande lite grann så här, vad är det egentligen vi pratar om? Är det liksom de här verktygen som egentligen mer, ibland känns som någon slags textgeneratorer? Eller vad är det? Eller är det liksom, om ni minns de av er som såg den här filmen som kom för ett tiotal år sedan, Minority Report, där man i princip kunde räkna ut vilka som förmodligen skulle kunna begå brott. Och då kunde man liksom straffa dem och förebygga brottet i förväg. Futurion gav också ut en rapport här förra året om AI och integritet kopplat till Kina. Alltså hur man använder det här för att liksom övervaka människor. Men jag tänkte, ni har ju lite olika perspektiv på det här. Och jag tänkte, frågorna sen kan handla om olika. Och ni kan uppfatta att det kanske är lite spretigt. Men det är ju för att det är lite spretigt. Därför att implikationerna berör så många olika områden. Men jag tänkte att Andrea, du får börja lite grann och prata om AI kopplat till det här med desinformation. Kommer vi att kunna tro på filmklipp, ljudklipp och allt annat? Mm. Ja, tack. Ja, jag tänkte jag skulle ta några... En minut här och berätta lite om Myndigheten för psykologiskt försvar för att sätta kontext och sen gå över då till digitala plattformar och AI som nu har lagts till i det mediala ekosystemet, kan man säga. Men Myndigheten för psykologiskt försvar, det är en relativt ny myndighet, etablerades 1 januari 2022, så vi är 1,5 år gamla. Och vi har uppdrag att identifiera, analysera och möta också då otillbörlig informationspåverkan, som det kallas, från främmande makt. Så vi är en civil försvarsmyndighet som skyddar Sverige i informationsarenan mot antagonistiska hotaktörer som riktar då sin informationspåverkan mot Sverige. Jag är senioranalytiker. Jag har jobbat med att följa sociala medieplattformarna utifrån risk- och sårbarhetsperspektiv. Så att jag kommunicerar inte i sociala medier, utan jag tittar på hur digitala plattformar kan användas av hotaktörer som sen kan då, de använder sociala medier som verktyg och riktar med olika metoder och tekniker sin informationspåverkan mot Sverige. Och det gör de ju då för att påverka Sverige på ett eller annat sätt. Beslutsfattande,
vår befolkning att ta beslut som de normalt inte skulle ta eller så. Och vi har ju hotaktörer som är lite så här the usual suspects. Vi har Ryssland, de är väldigt intresserade av Sverige sen ett tag tillbaka. NATO-frågan till exempel, redan innan våra NATO-ansökan. Migrationsfrågor har alltid varit väldigt, av väldigt stort intresse. Och där är ju narrativen ofta, som det handlar om, väldigt destruktivt. Att det handlar om att Sverige är i förfall. Och det här försöker man då dels föra in i landet mot den ryska diasporan, men även globalt. Nu är ju så att informationsarenan är ju global. Och inte bara ett nationellt kontext längre. Sen har vi då Kina till exempel som jobbar mer, vad ska man säga, de jobbar mer för att propagera för sin sak istället då för att attackera som Ryssland gör på ett helt annat sätt. Men vi har börjat se att man börjar efterlikna metoder och tekniker. Jag ska inte gå in på det för mycket, men sociala medier används. Och vad vi vet är att man jobbar i det dolda. Desinformation är ju ofta, det kan vara både sant eller falskt och så. Så att vi egentligen tittar inte så mycket på innehåll. Och Sverige, alltså den svenska befolkningen för oss, är helt hands off. Utan det, om det är brott då går det till polisen. Säpo jobbar vi väldigt nära med. Så att vi tittar ju hela tiden på vad som kommer utifrån som en försvarsförmåga. AI här då, man tänker då. Vi vet att hotaktörer, de har nu gått från att använda stora botnätverk till exempel och så har de börjat rikta mycket mer. Så vi har ju alla mobiler. Så man kan med alltså klinisk precision nästan mot särskilda målgrupper rikta typ av desinformation och forma då era tankar. Och det här är ju någonting som är osynligt. Och man gör det väldigt systematiskt och ytterst opportunistiskt om man fokuserar på sårbarheter. Antingen i den här grupperingen, om man nu tänker nu vill vi påverka alla er här. Eller så gör man det då liksom ett lands sårbarheter, som Sverige till exempel. Då. Vi vet att de jobbar väldigt mycket mer effektivt. Och det hela handlar ju om att försvåra identifiering. Så att istället för att använda botnätverk som nu sociala medieplattformarna har blivit bättre på att identifiera. De har ju AI-system som identifierar stora botnätverk och det handlar om att de tittar på koordinerat beteendemönster. Till exempel och så kan de identifiera att det är någonting som händer som är lite utöver det vanliga. Men desinformation är ju som sagt, det är en slags, det är en metod som inte alltid handlar om botnätverk. Det finns så mycket annat som man använder. Och sen har vi också sett att hotaktörer har börjat använda sig av någonting som heter disinformation for hire. Så att man professionaliserar desinformation. Det betyder att man använder sig av proxies, man använder sig av PR-företag. Ni kanske har hört om det här Team Jorge för 6 månader sedan i Israel. Nu kanske det inte var en hotaktör bakom, men det är svårt att tro att de bara var helt ensamma i att under en 10-årsperiod försöka påverka valutgången i många olika länder. Så att PR-firmer, personer, organisationer används nu mer och mer, återigen för att försvåra identifiering. Och sen också sist, men inte minst, man använder sig av många olika plattformar. Inte bara sociala medieplattformar, men också bloggar, falska nyhetssajter. Nu lägger vi på AI här. Och de digitala plattformarna, det lever vi med. Vi alla har ju kanske flera olika sociala mediekonton. Så inte bara att hotaktörer använder många olika plattformar. Det gör vi nu också. För 10 år sedan kanske vi hade Facebook. Och vi var nöjda med det. Men nu har man ju lite ADHD-beteende på mobilen. Man går in på Facebook, sen går man in på Insta och tar en snabb look. Och sen så fortsätter man till WhatsApp. Och liksom så här. Och det är ju lite det som hotaktörer har en förståelse för. De förstår precis hur också liksom sårbarheterna kopplade till sociala medieplattformarna utifrån ett användarperspektiv och utifrån hur plattformarna fungerar med algoritmer och det. AI, där är vi lite i startgroparna, precis som du sa. Så att vi kommer att titta då på beteendemönster, vi kommer att titta på vilka aktörer, kanske blir nya aktörer som börjar som använda sig av det här, får vi se, näringsliv. Det blir ett helt nytt spelplan. Och sen också med tanke på de tjänster som kommer ut. Där har vi ju egentligen inte sett till exempel i samband med språkmodeller. Allt det här nya som Microsoft och OpenAI har producerat. Och som Google nu kommer komma ut med en ny språkmodell. Som de inte har lanserat ännu. För att de har tagit ett steg tillbaka. För de har varit oroliga för vad vi då
som det här fenomenet bias. Nu kan man ju kanske bygga in, det är ju en utmaning, bias, men man kanske kan bygga in i systemen att de här systemen ska bli mindre bias än vad människor är. Men, så det är ju intressant att följa. Sen har vi deepfakes. Deepfakes är någonting som vi redan som ett fenomen har sett. Man pratade redan om det 2018, 2020, om liksom, oj, deepfakes, det kommer påverka val. Och desinformation kommer kopplas på. Och här kommer man liksom använda sig av deepfakes och falska bilder. Och det kommer bli totalt kaos. Egentligen så är inte det riktigt, utan det är återigen det är en kombination av olika metoder och tekniker. Och sen förstår vi också det, att användarna bryr sig inte så mycket om det är liksom perfekt. Midjourney, den här nya tjänsten som producerar perfekta bilder. Okej, Amnesty International har fått kritik för att de har producerat bilder av folk som protesterar och som förs bort av poliser. Det ser helt perfekt ut och sådär. Men det är inte det som liksom... Det kan ju kopplas till desinformation, men det är inte där egentligen kruxet ligger. Och ni kanske också har hört talas om den här Pentagon-explosionen. Det var ju en fake. Man såg att det var en fake. Den blev viral. Det som var utmaningen här dock, som vi tittar på, är ju till exempel att det var ett konto på Twitter som spred den här bilden, falska bilden. Och det var ett konto som då hade fått den här blå bocken, som ni kanske känner till, den här verifieringsbocken på Twitter, som legitimerar ett konto. Det har man ju använt sig av tidigare, och det är ju till för att användarna ska förstå att det här är ett legitimt konto, det här är en myndighet, det här är en mediaorganisation, det här är en person som är publik, liksom, så de behöver den här blå bocken. Nu kan man ju köpa den för $8. Så det faller ju bort, det här skyddet som plattformarna har byggt upp. Det har Twitter systematiskt tagit bort. Så nu finns det liksom ingenting som säger så här. Och då såg man, det var ett konto med en blå bock som spred bilden. Så såg man andra konton med blå bockar som spred den vidare. Och då såg vi också här i möta bemärkelse. För det är också det som vi jobbar med på myndigheten i Sverige. Vi utbildar, det psykologiska försvaret handlar om alla oss. Myndigheten är inte det psykologiska försvaret, utan det är vår gemensamma förmåga att motstå desinformation och de här kampanjerna. Så vi såg också här att man har ökat förmågan. Det fanns aktörer också på Twitter som tog sig samman och bemötte det här och sa liksom att det var fake. Men utmaningen är ju att Twitter har ändrat på sin trust and safety, som man kallar, förmåga. I och med att Musk har köpt Twitter och att man har sagt upp alla de här personerna som har jobbat med det här tidigare, att försöka minska spridningen av desinformation. Twitter är ett exempel. Jag kan prata om alla andra plattformar. Så jag hoppas att jag inte tagit upp för mycket tid. Men det är ju ganska komplext. Så att AI än så länge behöver vi kunna förhålla oss till utifrån ett desinformationsperspektiv. Som att vi behöver följa vilka aktörer, hur innehållet kommer se ut och hur beteendemönstret kommer att se ut. Tack. Tack så mycket, Andrea. Jätteintressant, väcker en massa frågor i mitt huvud som jag skulle vilja ställa till dig. Men jag tänker att vi släpper in resten av panelen först, och sen kommer jag säkert att återkomma till en del av dem. Anton, du är aktiv i Liberala ungdomsförbundet, och jag vet att det här liksom är integritet och sådana saker är väldigt viktigt för er och sånt. Det här väcker ju naturligtvis också en massa frågor om liksom, alltså hur mycket behöver man reglera det här ganska fria för att inte liksom det fria ska liksom kanske bli ett snarare någon slags ofrihet, för att tänkte att ja, om vi börjar där. Ja, men det är en bra fråga. Det är lite, alltså problemet är ju att vi som, alltså, stater och människor redan innan AI har varit ganska duktiga på att implementera en hel del integritetskränkande saker även utan AI. Om man tar så chat control eller FRA-lagen eller valfri annan signalspårning. Så det är ju, det här blir ju som att man får ett extra verktyg, och jag är väl inte jättehoppfull för att vi kommer lyckas reglera bort alltså integritetsinkränkningar, eftersom det är ju i stor utsträckning samma personer som ligger bakom integritetsinskränkningarna som sen ska ta fram de här regleringarna. Så även om AI är ett hot, så är ju
den allmänna eller den politiska viljan är ju också ett hot mot integriteten, och den har ju funnits längre tror jag, och den verkar vara mer beständig än vad jag hade hoppats på i alla fall. Men det är just det att man får en sån, alltså ett så starkt verktyg som är det stora hotet tycker jag. Och kanske jag tänker också på att vi kan ha en massa åsikter om politiker som fattar beslut som drabbar vår integritet. Men här blir det ju på något sätt Google, Amazon, kanske kinesiska företag. Exakt. Det blir liksom, om vi tycker att vi har lite makt över den svenska regeringen eller EU, så vilken makt har vi liksom över TikTok eller... Och jag tycker att man kan, alltså det är ju nästan, jag tycker i alla fall man ser någon form av makrotrend mot att ja, men alltså de klassiska parlamentariska och demokratiska samhällena börjar bytas ut mot andra liksom organisationer som blir mer och mer relevanta, till exempel de här multinationella företagen, att de har lika stor påverkan på våra liv som våra nationalstater har på våra liv, och där har vi inte samma liksom möjlighet att påverka. Men det finns ju även alltså positiva delar med AI som gör att man kan få sprida information och inte bara desinformation utan liksom riktig information mycket mer och till andra. Så. Ja, tack för det där sista. Jag tror att det är väl jätteviktigt att det blir ju inte lätt på ett sånt här seminarium att man liksom pratar om hoten, men det är klart att det finns naturligtvis både där liksom läkemedel, teknik och sånt. Vi får liksom inte glömma att det är i grunden är det ju framsteg och teknik som liksom förmodligen gör på det stora hela har mer fördelar än nackdelar. Men Evin, du sitter i Europaparlamentet. Jag vet att ni hanterar frågor som chattkontroll och ni är ju om Europas konkurrenskraft mot USA och Kina. Ska de springa ifrån oss i det här racet och sånt? Mm. Vad tänker du på? Nej, men jag tänker så här. Först och främst så vill jag bara tydliggöra att det finns inget som heter chat control. Lagstiftningen som då alla då kallar för chat control och som det har spritt som chat control heter egentligen child sexual abuse online. Det handlar alltså om att bekämpa sexuellt utnyttjande av barn på online-plattformar. Det vill jag bara vara tydlig med, för jag känner frustration över just vilket narrativ som har satts kring just den förordningen. För den förordningen är väldigt viktig. Men AI. Vi har ju för några veckor sedan så antog vi i Europaparlamentet det som kallas för AI Act, alltså en lagstiftning som handlar om att ta kontrollen över AI. För AI är bra om vi säkerställer att vi kan använda den i främjande syfte, att vi säkerställer att vi kan använda den i gott syfte, men AI kan också, precis som det har nämnts, utgöra ett hot om det inte finns en mänsklig tillsyn. Ett sånt där bra exempel var över just hotperspektivet. Jag läste i någon tidning, jag tror det var i Aftonbladet, där det stod att under kalla kriget så fick rysk, så var det en rysk överstelöjtnant som då hade hand om säkerheten. Och hans larm gick på kring att det var amerikanska kärnvapenmissiler som var på väg till Sovjet. Men han då sa, stå på belägg, vi ska inte attackera tillbaka. Och då visade det sig att det faktiskt var solen som reflekterar på ett sätt som utlöste larmet sovjetiska larmet. Hade det varit AI så hade AI skjutit tillbaka direkt. Så den mänskliga tillsynen är ju enormt viktig. Och vi måste kunna göra båda två. Och den här AI Act är ju egentligen första i sitt slag globalt. Så EU tar ledarskap som jag hoppas att andra tar efter. Men vi behöver också, jag skulle vilja se det som en del av er känner till, COP, de här klimatårskonferenserna. En liknande skulle jag gärna vilja se för AI också. På global nivå. Det har ju Christian Landgren, en IT-debattör, har ju lyft idén om att man borde pausa. Nu ska vi inte få utveckla det här mer. Tror du på något sånt? Eller? Ja, men ska man pausa så måste man göra det globalt. Då måste vi, annars så kommer vi ligga alltid ett steg bakom. Mm. Så att jag tror inte riktigt på pausandet. Däremot så tror jag på regleringen.
I det här AI Act som vi då från parlamentet håller antaget, jag ska också säga att den är inte antagen på EU-nivån, utan man ska gå in i det som kallas för trialoger, alltså förhandlingar mellan parlamentet och medlemsstaterna, både lagstiftande organen, innan då vi får slutprodukten på bordet. Men jag tror att vi behöver reglera, och i det förslaget så har man vissa delar AI-system som man menar bör förbjudas. Det finns andra delar som man menar är högrisk, och då måste man ställa högre krav på det, både kring transparens, men också att man då har utvärderingar av effekterna och så vidare, och de med lägre risk som egentligen mer fokus på transparensen bara. Så att det är en ganska ett bra lagstiftning utifrån hur man har gått igenom de olika typerna av AI-system. Anton, vilken typ av eller regleringar vill du se, och vilka regleringar vill du absolut inte se ur ditt perspektiv? Jag vill alltså absolut inte se ett stopp. Jag tror att man behöver... alltså det stora problemet är ju att typ ingen riktigt förstår AI på djupet. Det är, och hela poängen med AI är ju att den själv förstår saker och kan lära sig saker och kan lära sig mer än vad vi kan. Och då kan det bli alltså stora problem. Jag vet inte riktigt vilken reglering som är den bästa, men jag tycker att någon form av transparenskrav kanske, så att man ska kunna som människa, eller att i alla fall väldigt kompetenta programmerare och koder som förstår AI kan titta på andra AI, att man har mer alltså tillgång till källkod och så, tror jag kan vara ett steg. Men där finns ju också andra problem med patent, konkurrens, affärshemligheter. Så det är väldigt snårigt och väldigt svårt. Ja, tack. Andrea, du är ju inte politiker utan myndighetsföreträdare. Däremot så brukar ju ändå myndigheter ibland liksom komma med önskemål till politiken om vilken typ av regleringar man skulle behöva ha, eller lagar, för att lättare liksom, på ett bättre sätt kunna liksom uppfylla sina arbetsuppgifter och ansvarsområden. Är det något du eller ni liksom efterfrågar som skulle göra ert jobb bättre? Önskemål, ja, det är ett bra ord. Jag tror snarare vad vi gör är att vi framför sårbarheter kopplat till exempel då kopplat till vårt uppdrag. Och jag kanske kan formulera kring den nya digitallagen, Digital Services Act. Där har vi ju tittat på, det är ju ett sätt för Bryssel, EU, att sätta en demokratisk press på företagen. De är amerikanska, de förhåller sig till Europa utifrån ett amerikanskt perspektiv, och de har en lag själva som heter Section 230, som väldigt kortfattat innebär att det är bara plattformar som inte ansvarar för innehåll. Det är användarna som ansvarar för innehåll. Nu har digitallagen etablerats, DSA, och i parallellt med det också en kod mot desinformation. Och det här är förra året. Och koden är ju då frivillighetsbasis. Företagen har signerat. Det är goodwill, liksom att de är med på banan. Och det här innebär att de ska producera transparensrapporter till exempel, skydd av användarna. Man ska tänka på hur plattformarna kan användas i syfte då att sprida desinformation. Och det här ska på ett mycket mer tillgängligt, det ska tillgängliggöras till forskare och till andra som är intresserade. Och bland annat myndigheter. Där har vi sett till exempel att plattformarna börjat göra någonting för att inte behöva betala väldigt stora böter om de inte i samband med den här lagen då, om de inte levererar. Och då har de börjat göra någonting som man kallar då för debunking eller pre-threat. Bland annat Google till exempel, de har sin egna tankesmedja som heter Jigsaw. Och där producerar man debunking-narrativ och metoder, och så har man rullat ut det i Centraleuropa för att det gränsar till Ukraina. Och där provar man liksom att bemöta de narrativ som är så här anti-ukrainska flyktingar. Och det är ju i all välmening jättebra om man gör det. Men det som är intressant är ju att företagen självreglerar fortfarande, och att det är de som beslutar lite. Ja, men det här är ju ett narrativ som inte är bra. Det här vill vi debanka. Och så kanske de går in också och börjar ta bort innehåll. Nu pratar jag ju om extrema fall, men vi vet ju att de gör det. Går in och tar bort innehåll. Särskilt om det handlar om inom deras regelverk, om det som
hot eller hat, och så har de hela, och så angränsar det då, börjar det gå in i desinformationssfären som är gråzonmaterial, som ibland inte är varken hot eller hat eller något som är så klart och tydligt svartvitt. Och det är där man börjar gå in lite kanske i problematik att det kan handla om censur. Och det är ju det som befolkningen, människor, har börjat uppfatta. Så att det är ju en sårbarhet i sig att företagen har sån makt över innehållet. Så det är till exempel de samtalet som vi för vad gäller policy till politiker. Vi har i samband med vårt egna val framfört såna här problematik så att de kan ha en förståelse för det. Mm. Vi delar ju lägesbildsrapporter regelbundet till regeringen, vår uppdragsgivare. Och även till olika aktörer och myndigheter globalt. Mm. Vi har bland annat samverkat mycket med Storbritannien och USA, Homeland Security och sådär. Så att det är väldigt mycket utbyte som sker. Men vi är egna i Sverige med att ha en myndighet för psykologiskt försvar. Ja. Men bara en fundering. Du säger liksom att det är frivillighetsbaserat. Mm. Men du var tidigare ganska kritisk mot till exempel Twitter som liksom har dragit ner det. Kan vi liksom nöja oss med det? Men kommer det bara vara liksom någon liten gullig svensk socialt nätverk som liksom har de här reglerna, men de här stora aktörerna ändå i realiteten kör på? Eller? Ja, alltså frågan är vad det finns för andra alternativ. Det pratar man ju om. Till exempel Fediverse, Mastodon, att människor har lämnat Twitter. Säk-Twitter, journalist-Twitter. Vad har vi mer? Vi har ju forskar-Twitter. Så vi har ju som de grupperna på Twitter i Sverige som faktiskt driver opinionsbildning i mångt och mycket. Inget ont om Mastodon och sånt där, men alla vi som vet att vi kan tycka illa om både Facebook och Twitter och Instagram, men vi använder dem ju ändå. Absolut. För att det är där alla andra finns. Vi har ju inte så många val. Och Twitter är ju det att många är ju fortfarande kvar där. Det är 0,3% tror jag i Sverige som har gått över till Mastodon, och det är allt. Så att det är ju en bra fråga, därför att vi har de här globala plattformarna som är så otroligt stora, som äger alla många andra plattformar. Meta äger ju Instagram och WhatsApp och de har ju så mycket makt i att de samlar information, och de har väldigt mycket kunskap om oss. Det är friktion som jag kallar det. Det syns inte, men de har så mycket kunskap om befolkningar. Anton, du begärde ordet. Du kan också passa på, borde man vara tydligare? Borde det finnas liksom restriktioner om till exempel Twitter eller Facebook liksom sprider desinformation? Det kan handla om att peka ut någon enskild som, vad vet jag, pedofil eller vad som helst. Alltså borde det finnas ett straffansvar för de här plattformarna? Alltså att de har ett ansvar för det som liksom sprids? Ja, men till viss del. Alltså det är ju lite det problematiken. Ska man behandla Twitter? Det var ju tidigare ganska mycket debatt om så. Ja, men ska man få censurera folk på Twitter? Ska Twitter ha rätt att göra? Om vi tycker att Twitter ska ha rätt att censurera personer de inte vill ha på sin plattform, så kan man ju också tycka att de har ett ansvar att folk inte aktivt liksom ljuger, sprider desinformation. Så jag tycker absolut att man kan ha den förväntningen på de här jättestora sociala medierna. Sen så här är det ju väldigt svårt att få till det och få det att faktiskt funka. Och särskilt nu med Twitter som har en ägare som inte verkar vara så superintresserad av att bemöta desinformation, utan snarare sprider den själv. Men sen hade jag en grej också om en annan reglering som jag inte kom ihåg när du frågade om det tidigare. Det är ju att jag tycker det är väldigt viktigt att när människor har kontakt med staten och beslutsfattandet som berör människor inte ska vara... Alltså man får inte outsourca myndighetsbeslut eller besked från kommuner eller regioner och så till AI, utan det måste vara fortfarande att beslutsfattandet ligger hos människor, så du kan ha någon att kunna ställa ansvarsutkrävande, helt enkelt, är väldigt viktigt, så att inte beslutsfattandet outsourcas men man inte kan liksom peka på någon och säga det är den har gjort det här eller det här. Jag tror att någon som sa i någon annan panel, AI är ett jättebra beslutsstöd men det är ingen bra beslutsfattare. Exakt. Mycket bra. Evin, jag tänkte du skulle få komma in om du har någon kommentar kring det som har sagt, och sen tänkte jag att vi öppnar för publikfrågor.
Nej, men vi har ju gått in på lite olika saker. Dels AI, men också de sociala medieplattformarnas roll. Jag tror att det vi måste alltid, utgångspunkten måste alltid vara det som är brottsligt offline ska också vara brottsligt online. Och det hänger ihop. Frågan är inte om, utan frågan är hur då den regleringen ska se ut. Jag tycker exempelvis i vissa fall ska sociala medieplattformarna ha större ansvar. Det som jag pratar om, den förordningen då om sexuellt utnyttjande av barn. Där har man faktiskt lagt in ett ansvar. Och tar man då inte ansvar så kan man få böter. Kan konsekvensen bli. Men vad gäller AI så tror jag på att vi måste kunna reglera det och vi måste göra det gemensamt. Men vi ska också ha med oss att lagstiftningen ligger alltid ett steg bakom tekniken. Så det som vi tar beslut om i slut på det här året kommer ju vara lite inaktuell, men då kommer vi behöva springa på den nya bollen också. Och vi måste hitta olika sätt och kanske också göra lagstiftningar mer teknikneutrala. Jag tycker det vore jättespännande om AI-frågorna kunde vara en viktig del av Europaparlamentsvalrörelsen nästa år. Bra. Tack, och tack till er alla i panelen, Evin, Andrea och Anton. Och tack till er som har kommit och lyssnat. Seminariet är alltså arrangerat av Futurion, som en tankesmedja som ägs av fackförbund inom tjänstemannasfären. Varmt tack, och det finns kaffe och våfflor och vatten för den som står ut i solen. Och tack till dig. Ja. Ja, tack.